E-kursen Omprogrammera din stamning. Stamning har både fysiologiska och psykologiska orsaker. Läs mer om det på sidan om stamning, där det också finns en särskild video om Psykosyntesforums behandlingsprogram för stammare och om e-kursen. Genom att omprogrammera ett antal olika undermedvetna psykologiska skript kan du lära dig att hitta din förmåga att tala flytande i fler och fler situationer.